Hej allesammans, välkomna till en ny video. Idag ska jag spela Minecraft 0.13.1 Alpha Mojang AB. Så vi kommer klart köra episod 12 eller 11. Jag tror det är 11. Just det, och så jag hade byggt ett litet berg här. Då filmade jag inte in, men det går det här. Ja, och jag har inte haft något i kommentarerna om vad jag ska göra i den här episoden. Så att jag får ju tänka vad jag ska göra. Det första jag kan göra, jag vet inte vad jag tänker. Jag tänkte att jag lågt här. Vad kan jag göra? Kan du försöka parkour på taket? Det var ju lätt. Kanske kan fiska. Få upp en fyra. En fisk. Tja. Vem bryr sig? Har ni inte så mycket att göra i den här episoden? Kom igen. Fisk. Inga fiskar. Oh, där. Vanlig fisk. Om ni hör i bakgrunden, skriv inte i kommentarerna. För jag vill inte att ni ska göra dumma saker mot mig. Jag är bara 9 år. Fattar, jag är bara 9 år. 9 år. Det här är ganska coolt. Kan jag göra något mer som här? Mm. 24 borde räcka. Det som är lite störande är att det blir... Oj. Hoppas jag har någon pick. Jag har ingen pick. Okej, då får jag gå hem och bygga. Boj, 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 boj. Oh shit. Om ni hör så är det ett bilalarm som går. Nu sitter det. Spad upp igen i här. Så ska jag börja lägga i det och det. Och jag skulle hämta pinnar. Jag ska göra 2 stycken. Tror jag gjorde tonics. Det är 2 bilar där som går. Det är jobbigt när jag spelar.
Så där, nu ska jag gå till i alla fall. Och fortsätta och bry mig inte om, och bry mig inte om det där. Den här videon kommer som vanligt vara runt 13 minuter. 12-13 minuter. Max 14. Jag kan inte göra mer än 15. Jag gjorde en, råkade göra en video med Gabbe som var i 30 minuter. Jag kommer få båda. Ja. Måste, nu måste jag här. Block. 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 Jag tänker på det senare. Open tomorrow, open tomorrow. Det har gått 5 Minecraft-veckor. Alltså 2 riktiga där. Ja! Oh, vinesen börjar växa på. Du kan ta vatten så här i ditt huvud och så står den vägg och göra det. Kan inte. Nu har sagt att du kan. Alltså ta när du står typ så här. Jag säger att du kan ta, så andas du i en sekund. Det är bara på PC. Okej. Varför använder jag inte bron när jag har byggt den? Skriv i kommentarerna vad jag ska göra i nästa episode 13. Det är med. Var fick jag de här ifrån? Jag kan lägga om i all min jord. Mitt trä. Verktyg. Var ska jag kunna lägga hinkar? I vilken kista? Material lägger jag den i. Hej mamma. Jag vill spela in en video. Mamma. Jag spelar in en video. Okej. Mån är fortfarande en tiggare. Det heliga städet är det sprucket. För om det är sprucket så reparerar jag bara det. Är den lite sönder? Kan inte se. För då reparerar jag det.
Det är, då förstör jag det. Tar det. Slightly damage. Tack för det helt. Det är en bra bugg. Prova gärna den. Den är ganska bra faktiskt. Prova den. Hoppas jag att det är. Eller jag vet inte direkt om vad det räknas som. Kanske som en bugg. För om den är väldigt, väldigt, väldigt tassig. Så kan den få fan det. Så om jag förstör den. Genom att ta sönder den. Förstör den genom att ta den från en hög höjd. Gick inte sönder. Tror du måste få den i huvudet för att den ska gå sönder. Det kommer göra ont. Här kör vi. Den gick sönder. Den ska ju gå sönder mer. Jag tar med min trea. Jag tror jag kommer skadas extra mycket då. Fortfarande. Jag tror det ska bli jättesönder. Mamma! Trinity har inte gjort maten! Sådär, nu är den very damaged. Nu reparera. Oj. Tur att den inte gick sönder. Repareringsax. Tack för det. Helt. Kan jag bara sätta den på platsen? Oj. Där fridlade jag. Sprintade inte för att det är typ nästan omöjligt att klara det. Okej. Okay. Utan att sprinta med en, tänker jag se. En. Oj, vad tänkte du? Man kan ju plåsa ihop de här. Det är så du reparerar. Vadå, är det stenigt och stenigt? Just det måste vara två trasiga. Då bygger jag en till stenyx. Jag vill reparera den. Här, okej. Okay. Först sover jag. En, två, tre, fyra, fem. Fem sekunder tar det att sova. Wow. Visste inte jag. Det stod på det. För de har försökt gjort Minecraft så verkligt som möjligt. Det där är nog inte så himla verkligt. Tre. En, två, tre. Ska jag så här. Boing. Så kan jag gräva ett hål här. För ingenting är här. Så kan jag sätta en crafting table här. Om den där, nu ska jag hugga, gå ut och hugga trä. Säger vi. Det blir nyaste yxa. Jag skyndar mig. Jag gör det. Men jag gör det nästa episod. Ja, det gör jag. Tack för nu när jag tittat väldigt, väldigt mycket. Prenumerera gärna. Ses i nästa video. Hej då!